34, 37. Pris index för alkoholhaltiga drycker har ökat med 28% från 2000 till 2010. Vilken årlig procentuell ökning motsvarar detta? Okej. Så har vi från 100 till 128. Ja. Så har vi 1 kanske kan säga. 100. Addera med 28. Så har vi 1,28. Eller 128 kanske först säger vi. 128. Så har vi 1,28. Det vill säga, den säger så här. Gammalt där, det ser vi. Är 100%, ser vi. Nytt värde är 128%. Eller det här är 1 och det här är 1,28. Då tar vi förändringsfaktor är lika med x. Så gammalt värde, alltså 1, multiplicerar med x upphöjt till hur många år är det? 10 år. Är lika med 1,28. Så om vi tar x upphöjt till 10 och sen upphöjt till en tiondel igen. Så får vi 1,28 upphöjt till en tiondel. Det här blir 1, så har vi x är lika med 1,28 upphöjt till. Parentes där. Eller man behöver inte ha parentes. Upp. Jag ska titta. Gör en gång till. 1,28 upphöjt till 0,1. En tiondel är också 0,1. Ser vi att det här förändringsfaktor blir 0,025. Det vill säga, i procent blir det 102,5%. Så 102,5%. Så drar jag med 100%. Då har vi bara 2,5%. Så årlig ökning är det 2,5. Ökning med 2,5% per år.